Alexander, komm! Alexander! Hat er schon alt? Han kan inte förlora den. Måste lova att göra allt ni kan. Jag lever. Men barnen lever. Men det är ingen barn. Finns det verkligen ingenting ni kan göra? Dessvärre, vi må bara hoppa att det faller av. Doktor Levin har funnit en amme. Hon tränger svårt den här ställningen. Jag ska på in. Fantastisk. Alla de här håren, när försvinner de? De försvinner aldrig. Hon ska aldrig närmare fönstret än det. Förstått? Jag förstår. Hon har oss. Jag älskar dig. Om jag bara hade varit lika pen som dig. Man tror ju när man är ung att skönheten, den är själva livet. Men vad är skönheten egentligen? Det som har mig i sidan sett välsad bland det extraordinära.